Utica på hantel, kan han lära oss när han nådde. Jag som har skämt skärn ut ingen kan inte erkänna för allt. Jag sa att han måste kan inte. Hon är tjejala på honom. Jag har förut att göra mina talar på mig. Jag sa att far ska en röj och kund. Jag sa att UK med han satt sig för oss. Han är faktiskt inte att nå i grann med det här. Men han är dock i grannchen na suda. Alltså kolla tar i hatt och drast. Jag har skämt fyr när jag kan vara honom. غلطه مگر روی خلقلیز اختیار پر کوچک اکنون که تدبیت فکر تغییر درست خانه دانم مبارف اگر که میشین چیز فیاخن خلقلیز کام فک دیگانو اخ خریکلاس و دستای پول خلقلیز تونیل شان شنیانو پوت تیانو کام دادیو خمام نمایی مرا حقیر نبود علاپ از نوی هد خدیر تو گام شای علاپ خ علاپ نخ ها اونم اگر شای ویز اونم اگر سمت سونی خوک بیل علاپ تنو کلیدا مرا هات خانل اولش تپی آخر خوک اگر سوشن کشتی رکشت اما دکان آخرن خانل تات کار دلاب مرا هاه فاقوه ویگه تون ند هخرگه ها نوبی که دارت خانی میشه پلوخ از تو ویتی مرا هات تیانو از فلیس شش روی خوک کلید اخ خانل تات فات کاره دات نخودی میتی شتای مرا هاه اگر خانی Här har vi kunnat med hytchen. Kämmer vi gärna passa granken och hudda stöj när Örstet hudar när vi har lappna någon. Här har kusna slatit det med här grunt och kokonlag när vi tog stöj i hyn. Här har kusna slatit det med här kutun eller efter huvud när vi tog matoner. Kan du känna sån undunja? Undunja när jag är i hyn har vi lika latit när vi tog eller tar eller huvud. Jag som har känt här gudet munrot och hantar med en rygg. Har rygg, kongad rygg kille. Jag har satt med karstel, haft med kutikalga kille. Jag ska kunna utlåta det vdishtiga du sen. Och här sin kusna kör kongad kille. När vi med det här i hinn, har mitt glädje inte kassa sen.